God morgon! Nu är det onsdag 7 mars, jag ligger här. Det har börjat bli varmare och varmare och varmare. Vilket är skönt, det är nice. Det har varit så kallt de senaste dagarna. Så. Men nu kan det bli lite plusgrader, vilket vi inte kan klaga på. Yes, yes. Så, då har vi till en jättenäringsrika goda frukost som bestod av lite marabou, lite mars och lite annat godis och typ 4-5 glas vatten. Förstår att jag har läst någonstans att det ska vara jättebra att börja dagen med cirka ett glas vatten. Så jag brukar börja med 1-3 stycken glas vatten för att börja dagen. För jag tycker det var jättebra efter man har sovit. Så att, jag vet inte, men vi bara kör på det. Och nu ska vi köra. Det är onsdagsklubben ikväll eftersom att det är exakt 100 dagar kvar till studenten. Alltså hör ni, det är bara 100 dagar kvar till studenten. Alltså det är faktiskt snart. Under studentveckan ska jag köra en vloggvecka. Men innan dess, någonstans vid typ april, mars, ska jag köra en videomånad. Så stay tuned på den i alla fall. Men nu ska vi köra basen, tänkte jag. För att jag, efter jag slutat, har jag typ en timme och en kvart på mig att typ fixa mig. Innan jag ska träffa mina vänner. Och känner jag så här att okej, lika om jag gör basen nu. Så det är klart för så kan jag göra bara allt annat sen. Så, att... så då är vi klara med basen på faktiskt skolan. Men det måste nog se lite kul ut. För jag har ju bara som sagt gjort foundation, concealer och ögonbryn. Så jag har ju ingen definition eller skugga eller någonting i ansiktet som typ kan visa någonting. Jag typ döljt allting. Och sen så tycker jag alltid att man ser så ful ut innan man har fått på allting. Men det kanske bara är jag. Och sen var det så jobbigt att... på morgonen är man lite stressad och då så här, blir jag alltid såhär, ska jag ta ansiktsolja eller inte? För att olja bryter ner smink, så man blir alltid bara, jag vet inte, men jag tog det. Sen bara, ja man lägger mig kastier, så får alltid tänka såhär, det är alltid, så här tänker jag alltid, det är alltid mörkt på nattklubb. Folk är fulla. Folk kommer inte se så mycket, men just nu är det skola, där ser folk allt! Men hoppas du ser det inte så hemskt ut, jag vet inte hur ni ser det. Men det är inte helt hemskt, men jag har ju sett bättre i mina dagar i alla fall. Nu ska vi ha labb, vilket är lite jobbigt, vi ska ha labb. Och då ska vi kolla på saliv och typ konsumentvaror, jag fattar inte riktigt, men det ska vi göra. Och sen är en håltimme på typ 2 timmar, så vi lär mig att se vad som händer då. Så, men då har jag haft naturlabb och det var ganska så speciellt. Alltså jag förstår inte så att Petra verkligen kan vara så här entusiastisk i allting hon gör och verkligen tror att vi verkligen älskar det här, men... om hon tror att vi älskar natur så får hon tro det. Och så har jag hittat Brolin här, lite så här surprise. Jag tror inte hon skulle vara här på ett tag, men lite mysigt med sällskap. Jag köpte en macka eftersom att jag åt, eller jag åt min fina frukost. Men ni kanske behövs lite mer frukost. Så att nu ska vi plugga och bara hålla på och njuta av livet. Och sen längtar vi till lunch, för att alltså grönsaksbiffen, den är så god. Det är det typ, vad är det mer? Eller det var pyttipanna tror jag, eller grönsaksbiff. Jag minns bara grönsaksbiffen, för det var det jag ville ha. Jag ska plugga lite, de här ska ha någon debatt om våld tror jag det var. Så att jag ska lyssna på den lite granna, ge lite kritik, ge lite beröm. Det funkar inte, så det blir nog ingenting med oss. Det, men alltså, ibland så fuckar den ju om man... Du får inte ha den där på innan. Nej, kabeln ska efter. Men i alla fall, jag ska plugga. De ska vara duktiga. Så du bara kommer fyra helger. Och alltså, jag tänkte såhär, jag är ju bara från concealer, foundation och ögonbryn. Och man ser så livlös ut och ser så blek ut. Men alltså, det är väl för att jag är blek naturligt. Men nu när man verkligen ser så att allting bara one shade. Hon bara, jo, asså jag såg det, jag välskar mig. Cut in action. Ja, men det var inte såhär, hon bara, kom där, verkligen försök, du ska få bråk. Och jag bara... ja, jag vet inte riktigt vad som hände, men jag läser inte religion. Men jag råkade vara på religionslektion, där vi diskuterade etik och moral och sånt. Jag också kände att jag hade lite olika åsikter om barnuppfostran så. Min uppfostransmodell är lite hårdare, lite striktare och lite värre än vad de andra tyckte. De bara, andra bara, ja, man ska vara lite mesig mot sina barn. Och jag bara, nej, hård ska man vara.
Så att det var lite speciellt och kul, men vad gör det? Det blir såhär rådjurs. Nej, men alltså, ja, men det är för att jag själv uppvuxen med typ en hård uppväxt. Alltså inte jättehård, ja, men... Strängare. Ja, jag har lite strängare, för, eller pappa är sträng, mamma är lite såhär mesig. Nej, så att jag är uppvuxen med lite hårdare uppväxt och jag tycker det är bättre. Nej, men nu är jag på väg. Ah, nu är jag på väg till stan för jag ska träffa Maja och det var så här. Först så skulle jag träffa Gällanstad så jag och Liv, vi skulle ut och äta och lite mys och sådär. Så jag skulle hem först och fixa det sista. Men sen bara, nej från ingenstans, bara, nej vi ska köpa sushi istället och äta hemma hos oss sen när vi gick efter korv på stan. Så man bara, okej, men då kommer jag till dig eller nästan då efteråt. Och sen så säger Maja bara, men vill du ses och ta en fika eller någonting? Jag bara, ja, vad kan vi göra? Så först så ska jag träffa sig och ta Maja med fika, det blir lite mysigt såhär. Sen så ska jag hem och fixa det sista eftersom att... Just nu så är jag ju bara en så här jämblek sak som bara så här. Ja, allting är bara jämblekt och det ser inte så jättekul ut. Så det, åh gud vad gult det var inne, men vad gör det med under år? Det var inte så mycket filmat med mig eftersom att hon inte alltid vill vara med på film. Och då tycker jag att man får acceptera det som där, och vad hände nu? Fick jag mig eller något? Nej, det var bara till mina vitaminer. Man bara, okej, det är vitamin när jag ska ta dig. Och jag vill nog inte vara med på så mycket film, och då tycker jag man borde acceptera det och så. Så att, ja, men vi fick, det var mus, vi kollade på lite bokrea eftersom att hon gillar böcker och så. Och sen när jag var på väg hem och på ett spår så krockade vi nästan. Det var verkligen såhär, alltså vi var så här nära på att krocka med en bil. Alltså verkligen såhär, men det var bilens fel som tur var. Men, eller som tur var. Men alltså det var hade varit bilens fel. Och vi hade krockat. Planerna gick inte riktigt som planerat och tänkt. Alltså jag hade tänkt, jag gjorde basen i morse. Det var jättebra, men jag hade försökt lite här så det lossade lite här. Och så skulle jag addera lite. Och då var det såhär en jättestor karfläck. Och den försvann inte fixat så att jag tog om allting. Och nu så ska vi sminka om oss, fast den här gången kommer vi falla med The Primer för att komma på att det glömde jag morse, men vad gör det om 100 år? Så, alltså ljuset är inte det bästa, men som alla vet under vintern så är det inte lika ljus som det brukar vara. Och gud, det här brukar inte gå när jag ska till Gällarna. Men som tur är det, så bor Gällarna ganska nära, så liksom hon bor kanske typ ish... En kvart, 20 minuter, 10 minuter, 10 minuter en kvart, ja 10 minuter en kvart. Det är som jag sa, alltså jag vet inte riktigt... Jag skulle göra lite så här fint, såhär finslipsliv. Och då försvann det bara mer och mer, mer och mer och mer och mer och mer och mitt i pannan. Så jag sa, jag vet inte riktigt vad som hände. Sen när jag var på Maja så köpte jag bland annat en rosa... Ja. Jag stod om 10 minuter typ. Alltså jag vet inte vad som hände. Jag skulle göra lite så här fin skjutsstil. Och försvann all smink i pannan så jag sminkade om mig helt. Alltså så här standard jag. Så att jag är på väg, så jag är hemma om typ 10 minuter. Jag bor med Lemon... Ja. Ah. Men det är inte så långt. Så att jag har både med mig lemonad och budget Sprite. Nå, no, time to drink champagne and dance on the bed table. Grattis. Jag läste först 1-årsdagen och bara, what the fuck? 19. Nå. Kan det vara en Loka? Probably. Visst är det fin? Oh, fin den var. Jag såg den och bara, den här måste Fredrik ha. Nu man bara inspekterar alkoholhalten. Det är helt okej. Okej, nästa. Fast den var sådär. Nej, du ska inte öppna inte. Ja. Det blir såhär, jag har alltid såhär. Alltså den luftar typ såhär härlig vårdag. We'll be right back.
Ja, vi sitter här. Alltså alla jävlar har gått och rökt för att de är såhär snuskiga jävlar. Jag har fått någon jättegullig såhär vin. Alltså varför vill ni inte lägga av? Jag vet inte, vi har fått någon jättegulligt vin här från jällarna. Det var jättemysigt. De dricker inte riktigt vad. Och vi väntar på att de ska komma tillbaka för att de är såhär snuskiga saker som röker. Jag missade. Vad ful man är. Alla som har misstag. Jag är jättefin, jag har ett jättefint rum jämfört med Elena liksom. Kolla här. Mitt rum är rent i alla fall. Hej då. Okej, Maria flyr därför hon är för vacker för kameran. Det är typ tyvärr sant. Men vi har varit på förfest nu. Och vi har shottat, vi har druckit. Och det smakar fortfarande lite kila i min mun. Har någon tuggummi? Det hade varit ganska nice. Marie, Michelle, spy inte. Michelle, jo. Michelle. Men vänta, är du en person som mår bättre av att spy eller sämre? Jag vet. Har du spytt någon gång på fyllan? Jag vill inte gå där. Men vi tänker såhär, åh oh, gud, det bara forsar. Det forsar. Det forsar. Michelle, mår du bra? Behöver jag hålla håret? Nej, det är bra tror jag. Vi ska i fall ta spåret nu. Till puls. För att det kommer vara så jävla mycket kö. För det är till 1200 cirka som har tryckat hon. Alltså det är forsa från det. Alltså det är ett garafall. Alltså det är ett vattenfall. Alltså det kommer överallt. Alltså, jag är typ fascinerad att en så liten flicka kan innehålla så mycket alkohol och Michelle! Jag lovar! Du kommer få vatten när vi är framme! Det är bra nu tror jag! Eller en cider, det beror på vad du vill ha! Men som sagt, det är 1200 stycken som har tändat, i vanliga fall! Jag kommer inte spy igen! I vanliga fall! Alltså jag kommer spy. I vanliga fall så brukar det vara typ 100-200 max som trycker på kommer. Men jag har 1200 stycken tryckt i. Men det kanske är för att det är 100 dagar kvar till studenten. Men vi står i kö som fina personer. Sen så hittar vi vänner så långt fram i kön och tränger oss. För att vi eventuellt känner människor. Nej, Michelle, kom! Michelle! Sluta! Michelle, fy fan! Alltså, kom nu! Sluta men då kan jag kissa. Nej, alltså jag... Men då har du kissfobi också? Nej, alltså jag vill bara komma dit nu. Och alltså jag tål inte spy, jag kan inte se på mig. Jag har inget... Jag spyr själv för att alltså, jag spyr aldrig, men jag tål inte spy. Jag har inga problem. Michelle, för fan, alltså... Jag har inga problem med spyor. Nej, alltså jag tål inte. Men jag känner så här, jag ska låta Michelle spy i fred, så hörs vi alldeles snart. Puss. Det är ett mirakel. Även fast vissa personer... uträttade sina behov. Hann vi innan spårvagnen kom. Och det är hela 3 minuter kvar. Och på hållplatsen innan kan man inte se personen. Så att Maria har överlevt. Michelle har överlevt. Fredrik har överlevt. Och nu ska vi till puls. Vi har Johanna här. Johanna, här är julemobben. Jag har sagt det. Jag har sagt det. Vad kul att du var med. Jag är jag har inte med på en enda flott. Men du är med nu. Lite borta, men du är med. Vatten. Hon måste köpa en korv i kön. Så hon får mat i sig. Kanske. Lite spidigt. Jag tror inte det skadar. Men vi har fina vänner. Johanna, vi är framme i kön om typ 5 minuter. Och då får du köpa korv. Men Johanna, ska av nu, Johanna. Kom. Korv är aldrig fel. Kom nu. Hur mår du, Michelle? Jag har fan bättre nu. Det är inget i garafall längre i alla fall. Nej, inte. Jag måste ha mat. Ja, det blir bra. Nej, vart är min mobil? Men alla springer. Du hör den. Jag måste komma i grad. Okej, då kör vi allihopa. Jag hittar den. Jag hittar min mobil. Det var lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Men som sagt, Johanna kommer få vatten. Fredrik. Filmar du nu alltså? Ja. Fredrik, in this moment, I'm not drunk at all. Du var, jag är nykterare någonsin. Jag lovar. Jag måste kissa så hårt. Men alltså, vill jag att jag ska få med dig till en buske?
Ja, kan du komma med mig? Ja, jag ska hålla håret om du... Lova mig. Jag lovar, jag ska kissa med dig. Jag ska inte kräkas, jag ska bara kissa. Jag håller ditt hår i fallat. Så, för man känner... jag behöver typ en cig. Tyvärr har inte jag något sånt, för jag röker inte själv. Okej, det är jättebra Fredrik. Jättebra att du röker. Alltså, jag vet inte vad det är som händer! Johanna, hur mycket har du druckit? Skitmycket! Är det typ en shot? Nej! Jag vet inte vad det är som händer. Men tänk såhär, att det här är typ hela studentveckan kommer vara. Okej, fast jag hoppas att det inte är så kallt. Nej, det är juni då, förhoppningsvis är det i alla fall plus. Ja, men alltså just nu så står vi i kön. Hanna, alltså Hanna här, hon är lite full. Okej, Hanna här är lite full. Lovisa lyckas singa. Hon har lyckats såhär. Jag har inte fulla kärl, Lovisa. Hon har trängt sig. Alltså du ser. Ja, snälla, tack så mycket. Jag ser inte. Jag kan köra. Läsna Fredrik. Nej, så att alltså, jag håller här och verkligen, håller här i Hanna så att hon ska överleva. Och både min mössa och min halsduk. Dock så I woke up like this. I did not woke up like this. Jag har redan filmat henne när hon typ ramlade ihop typ 5 gånger. På gatan också? Ja. Jag är nästan säker att jag fick med det. Bra. Ja. Och när vi gick från spårvagnen hit. Men som sagt, alltså vi står i kön och vi har kommit en bit och jag vet inte hur. Det är jättelångt, 20 minuter kvar. På gratis inträde? Nej, alltså tills vi är framme tror jag, 20 minuter. Alltså, jag bettade att vi är inne 23. Att jag bettade att vi är inne 23.40. Han vloggar. Det har jag bettat på i alla fall, men jag vet inte. Men vi står i kön, vi alla är lika fula och fulla med vad är det. Ja, så jag känner att det är ett mirakel att Johanna kom in. Att Lovisa lyckades tränga sin kör ut och bli släng. Och att jag måste kissa. Men Johanna där bara tar toaletten. Men jag känner att hon kanske behöver lite mer än vad jag behöver. Wow. Men du är fin, alltså, som här... du är fin som du är. Alltså tänk på oss som ser ut som en skogsdrag. Nej, du är skitfin. Vad snackar du med? Men själv var kamera. Vadå, du är fin som du är. Ja, ni är så jävla fina ni. Ja, men du, Lovisa. Jag lägger i mig. Jag ser ut ofta som ett skogstroll. Nej. Men ni, vad? Håll käften, vilken ni ser in. Jag vloggar. Sending out a invitation to everyone in every nation. Don't you get all the hope. Så kvällen fick lite så här ändrade planer, så de fick sluta lite tidigare än vad de hade tänkt. Och så alltså nu är klockan 2:30 och då hade de tänkt åka hem. Och jag är där med råriga för att skaffa lite Max och ska bara njuta. Åh gud vad varm den där dipsåsen var. Och jag fick hörs hem och min kompis Majas
kompis, bror, nej, tvilling blir det. Så det blir nice. Men alltså det var för mycket folk, alltså verkligen. Det var knocksmult och de lovade att de skrev att det skulle vara två dansgolv öppna. Var det två dansgolv öppna? Nej. I hear lies. Det var ett dansgolv öppet och det var så fullt. Det var så trångt, det var så jobbigt. Det var armbågar, det var knuffar, det var buffar. Och jag vet inte, men jag har mat. Klockan. Jag är som sagt här 3. Jag ska äta, fixa mig, sova. Och imorgon ska vi plugga. Så det blir nice. Men tack för att ni följde med. Så det kanske inte blir den bästa vloggen för att ibland blir det inte, alltså förlåt, alltså jag blir verkligen ursäkt, en hemsk människa, men puss och kram.